Mattias Thulander på plats på TFFs träning i Trelleborg för första gången på ett tag. Hur känns detta? Ja, det är roligt att se grabbarna igen och snacka lite och så här. Så att, det är som att vara tillbaka igen. Saknar du att spela på den här nivån? Ja, det gör jag verkligen. Det är många saker som är roliga om att spela allsvenskan nu och spela i trean som jag har gjort nu senaste säsongen. Blev det din sista säsong i fjol? Ja, det blev det. Mitt knä håller inte längre för fotboll tyvärr. Det är av en speciell anledning som du är här idag. Kan du berätta? Ja, jag är ju licensierad agent numera och har en kille med mig från Paraguay som provspelar denna veckan. Och förhoppningsvis så gör han bra från sig så han får stanna i TFF. Kan du berätta mer om honom? Chris, fyller 20, han är 19 nu, han fyller 20 i april här. Kommer från Paraguay och spelat i en av de största klubbarna där. Varit i Chile en del och spelat ett halvår. Och en snabb kille som är ung. Han behöver få lite hjälp på vägen av Affe och Hannu. Men som sagt, snabb som fan, så får han bara komma in en halvtimme på slutet så kan det bli bra för TFF tror jag. Vilken position spelar han på? Han är väl forward eller vänsterytter i och med att han är vänsterfotad. Så någonstans där uppe i de offensiva positionerna passar han bäst. Skulle han kunna passa in i TFFs nya spelsystem? Ja, det tror jag absolut. Jag brukar säga det att är man en duktig fotbollsspelare så passar man in överallt. Kommer han att spela i Halmstad imorgon? Ja, det tror jag. Det är väl det som beskedet vi har fått, att han ska få en stund här i andra halvlek och visa att han har något som kan vara attraktivt för TFF. Hur går det övrigt med agentbiten? Jo, det rullar på. Det är mycket jobb och så här och det tar tid. Men jag tror man får skynda långsamt också. Det finns stora möjligheter att hitta på bus om man vill det, men jag tror det är bättre att jobba långsiktigt och göra bra lösningar som alla parter tycker om. Det känns skönt att vara kvar inom fotbollen på något sätt kanske? Ja, det är det som jag brinner för och som jag tycker är roligast. Sen finns det andra saker man kan göra också, men att få vara kvar i fotbollen det är ju det är en ynnest som jag ser det. Lite sugen på att gå ut och lira också. Det är man alltid.